Hej, Thomas Einefjäll heter jag. Tänkte prata lite grann om refactoring. Och i de här moderna editorerna så finns det väldigt många saker. Vi kommer bara titta lite grann översiktligt här. Om vi till exempel har den här koden och så inser vi här nu, här har vi ju snyggt använt camel case för alla variabler. Men vi har en variabel som vi har använt underscore i. Och istället för att vi ska behöva då skriva om på alla de här ställena, vi ser att det finns på fem olika ställen, så kan vi högerklicka Refactor Rename. Och så namnsätter vi den så att det funkar bra med alla andra. Och så gör editorn allt det där åt oss. Nästa sak vi ser här är att oj, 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 det här var ju inte korrekt indenterat. Då kan vi låta editorn göra indenteringen och formatera koden. Och det är ganska trevligt och smart att göra innan man gör en inlämning. För då vet man att det är snyggt indenterat och formaterat. Och i både NetBeans och Eclipse då kan man högerklicka i koden och välja de här sakerna, medan i IntelliJ så går man här då på Code, kan man ta Reformat Code. Och har jag då markerat en del av koden, då väljer jag helt enkelt att bara fixa till den. Men har jag ingenting valt här då kan jag välja Reformat Code eller File. Så här är det samma sak, att då formateras allting om. Och då ser vi att vi får det korrekt indenterat och snyggt formaterat. Och vill man ha det formaterat på ett annat sätt, det här är ju det som är default i editorn, alltså hur mycket indrag har man för varje så att säga nästlad kodsats och liknande. Men det går att ställa in alla sådana saker. Och när det gäller den här refactor så finns det ju massa spännande saker där. Så när man kommer längre i kursen så kan man ju titta på de här lite närmare. Men det här är allt vi behöver kunna just nu för att det ska vara smidigt att formatera koden och smidigt att döpa om olika delar av koden.